Tjena, tjena! Välkommen tillbaka till ännu mer Diablo 3. Vi är och går de här tuffa gångerna ner hit. Förresten står en tuffing där nere. Jag undrar om jag får slåss mot honom, jag kommer inte ihåg. Vore coolt dock. Det är tuffa dudesen. Yeah. Nu åker de på däng. Jag funderar på en grej. De är minnen att göra. Det är ganska intressant. Liksom, om man råkar ut för någonting som inte är så kul. Man typ blir mobbad eller någonting. Om man är taskig. Man stöter på en råna ute på stan. Blir skiträdd. Man får dåliga minnen alltså. Och jag tänker på det där. Dåliga minnen, de kommer tillbaka. Va? Pinsamheter och läskigheter, de kommer tillbaka. Jag tänker framförallt på sånt när jag sover. För då går det bara inte att liksom, inte tänka. Man bara ligger och gör ingenting. Man tänker helt enkelt. Just nu tänker jag på kommentarer och tänker på Diablo 3. Men liksom när man ska sova, då lätt att tänka. Så då tänker man på dåliga minnen ibland. Såklart bra minnen också. Men genom att om det händer någonting dåligt i livet, så kan det hända att man kommer ihåg det under hela livet. Så det är lite segt på så sätt. Man får egentligen lära sig att tänka bort sånt där. Men det är inte helt jävla enkelt. Jag förstår inte varför det är bra att bara tänka och skämmas över dåliga minnen. Eller må dåligt av dåliga minnen. Liksom fortsätta må dåligt. Jag menar, vad tjänar det till? Man kanske lär sig undvika en sån situation i framtiden. Men vad fan, vad spelar det för roll? Liksom dåligt system, säger jag bara. På tal om dåligt system i kroppen. Människans tänder alltså. Vad fan alltså. Det är ju helt jävla vällöst med tänder. Du vet, tänk dig krokodil till exempel. De får hur många tandrader som helst. Det växer ut en ny tandrad hela tiden alltså. Människor, vi har två uppsättningar med tänder. Mjölktänder och sen vanliga tänder. Och sen får vi inget mer. Och de vanliga tänderna får vi har typ fullt sett när man är typ 13 år. Om man tappat allihopa och fått nya va. Jag tror det är tidigare än så till mig, men jag minns inte riktigt exakt vad jag har tagit sedan jag tappade mina tänder. Så. Och vad händer om du får hål? Ja, du får skitont såklart. Och grejen är, det är ju världens sämsta jävla system. För att, tänk dig så här, vi säger att vi går 5000 år tillbaka. Människan lever i naturen, på det som finns. Inga tandläkare, ingenting. Och inte sköta tänderna. Jag menar, man kanske inte äter så sockriga saker, men det är klart som fan att man får hål om man äter ett surt äpple eller massa kött och grejer. Om du tänker att du äter ett äpple, det är fullt med syra i det va? Surt som bara den. Det är klart det fräter på tänderna, det blir bakterier och skit. Och grejen är att när du får hål, då kommer det ha ont hela livet sen alltså, tills tanden ruttnar sönder totalt. Du kommer inte kunna äta ordentligt. Så istället för att kroppen gör ett bra jobb med att försvara den, liksom att man gör så att tänderna håller, så gör man istället så att man inte kan äta ordentligt. Det blir bara problem. Tänk dig så har du typ 15 hål i truten. Det kommer bli skitsvårt att äta. Du får typ krossa maten med gommens. Köp tungan i gommens här. Helt jävla värdelöst. Hur i helvete har det kunnat bli så illa egentligen? Någonting gick asnett i evolutionen. Det är klart att Vi kommer inte få bättre tänder, för att vi har ju tandläkare nu, så att vi överlever ju och sprider oss vidare trots att vi har dåliga tänder, så att våra barn kommer också ha dåliga tänder. Det är coolt den här evolutionen. Starkast överlever och sprider sig vidare. Eller ja, mest anpassade till miljön överlever. Det är coola grejer. Vi har läst ganska mycket om evolution i skolan. Jag är säker på att du har det också om du är någorlunda gammal. Coola grejer som är fast. Alltså i början så fattade jag ingenting om det där med evolution. Jag bara, hur fan går det till? Är det helt jävla random eller? Hur blir det nya arter då? Hur tusan kommer det sig att människan utvecklas liksom? Har vi utvecklats under lång tid? Och hur kommer det sig att andra varelser utvecklas? Och sånt där. Men det är ju skitenkelt egentligen. Det är så jävla coolt. Nu är det boss time. Jag menar liksom, om det är en massa fåglar va, och de flesta fåglarna är skitfula va, de har liksom inte de här egenskaperna, de sexuellt lockande egenskaperna som gör så att honor eller hanar kommer till dem, så att de får mindre barn va, då ligger inte de så bra till. Men
om det föds några ungar utav de här fåglarna som liksom har de där sexuella egenskaperna och lockar till sig honor och hanar och allt sånt där, då kommer ju de att få barn, för de kommer fler som parar sig med dem, och då kommer deras ungar också att bli så där snygga. Det är så det funkar liksom. De som är bra, de får para sig. De överlever liksom. Jag menar, om det är massa köttätare som kommer till stället där det bara finns massa växter att äta, då kanske det är bara några som kan äta växterna. De kommer att överleva, så kommer djuret att kunna äta växter i framtiden. Medan de som bara äter kött kommer att dö ut. Det är skitcoolt det där. Jag har ganska så intressant kommentar. Unfortunately, det är ingen jättepublik som ser på Diablo 3 Let's Plays på svenska, men vad fan. Det är kul att kunna dela det med dig i alla fall. Ja, jag borde egentligen göra större filmer när jag pratar om sånt här. För jag har haft väldigt mycket kul grejer att säga under min Let's Play, va. Det finns intressanta saker i varenda klipp, alltså. Jag pratar om, så. Jag är väldigt nöjd med den här Let's Playen. Jag har lite kedjor och sånt. Ja, så drar vi ut hit. Vart är vi nu? The Core of... Hur fan uttalar man det? Areat någonting. Ja, det var säkert rätt uttalat av mig där. Ja, men alltså... Försök uttala ländernas namn i Wall of Warcraft. Det är helt värdelöst. Terrockar Forest. Alltså, vad fan. Jag tyckte det är svårt att uttala Strand of the Ancients. Jag och mina polare brukar kalla det för Strand of the Ancients. Det var det såg ut som att det stod. Sen kom min brorsa och rättade oss, fast det var ett tag sedan det där. Och då får Warcraft, jag drar om man spelat det i sina dagar, alltså. Men liksom, man måste ha partners för allting numera. Ja, visst, du kan köra ett raid, men... med en egen, med liksom en slumpartad grupp. Men du får skitutrustning. Jo visst, du kan cappa genom att spela random battlegrounds. Men det tar ett jävla år! Du hinner aldrig klart, du måste sitta och spela fucking 9 timmar per dag för att cappa. Ja, du vet, jag skulle börja spela Wolf of Warcraft igen. Jag skulle cappa via randoms, för jag hade ingen arena partner. Och det var ju lite värlöst det där, för jag vann en match, sen förlorade jag fan 10 matcher i rad. Helt jävla otroligt. 10 förluster i rad. Vad fan alltså. Och du, det var ingen lätt att cappa då i alla fall. Nej, så då går jag upp lite grann. För att grejen är att man förlorar ju varannan match i alla fall. Jag räknar ut att det skulle gå åt någon så här som över 50 stycken matcher räknat med förluster per vecka. Kanske var mer till och med. Jag har inte den exakta statistiken i huvudet nu, men jag gjorde en uträkning hur som helst. Och då var dailies inräknade också. Daily reward, bonus reward. Så... let's dra hitåt. Här är pina förresten. Mer fiender! Röj! Yes! By the way. Halva baren är uppfylld igen. Det kommer snart dinga. Eller snart och snart, men det är på gång i alla fall. Det är verkligen på gång. Vart kommer man om man går hit då? Heart of Sin. Säkert något coolt ställe. Det här ser misstänkt ut. Är det en bossfight? Är det nu vi möter Asmodan? Ja, det gör vi! Bossen utav akt 3, eller sista bossen utav akt 3, men det finns flera bossar. Nu jävlar! Storytime, skip. Ingen intresserar sig för storyn, ni har ju säkert sett det tidigare nu spelat Diablo 3 i alla fall. Plus att man vill ju se röjet. Döda Asmodan! Jävla fort jag dödade honom! Han har 56 779 liv och det är på Monster Power 5. Tänk dig då om han kör på normal utan Monster Power. Jävla fort han skulle dö då. Oj, han gör sån där pöl. De sträcker sig längre och längre ut. Oj shit, en till pöl. Åh jävla! Åh, det skadade. Försöker inte wipa nu bara. Kommer åt honom. Fan vad AES han gör. Är jag så fucking effekt. Försöker outheala det här. Han har gjort pölar precis överallt nu alltså.
Det är inte så farligt svårt. Jag tar en potion nu. Okej, ut. Okej, det är lugnt. Heal. Heal. Blind. Om det funkar på honom. Jävlar, skadar hårt. Vilket liv har vi? 3087. Yes. Boom. Säger jag bara. Okej, 5000 liv kvar. Det kommer gå på ett kick där. Boom, boom, boom. Säger jag bara. Achievement, the Lord of Sin. Yeah. Vi har droppat grejer. Det är lite fullt i backspacen. Och det mesta brukar vara trash i alla fall. Så. Men den där ska vi ta. Soul of Asmodan. Sådär. Jaha, då var det väl typ slut på den här akten då. Så ska jag nu return to stronghold. Det gör vi nu. Yeah. Sweet as fuck. Sweet as fuck. Lät det som. Jag ska se här. Snacka med honom. Så. Enter the armory. Hitåt. Jag misstänker att det är slut på den akten nu. Eftersom att vi gjort sista bossen. Nu håller Adrias morsa på att förråda henne. Hon är kul. Enter the portal to heaven. Slut på akten. Thanks for watching. Nu får jag bara trycka bort där. Så tack så mycket för att du kollade. Ha en asbra dag. Så ses vi. Hej då.